allihopa, hallå! Idag ska vi prata om hösten. Det är höst. Det är oktober. Titta! Titta vad vackert! Hösten har 3 månader. September, oktober, november. Nu är det oktober. Träden byter färg. Träden byter färg. De blir gula, röda och orangea. Det är mulet. Solen skiner ibland. Det regnar ofta. Titta. Det regnar just nu. Det regnar. Och det blir kallare. Jag fryser. Det är kallt. Jag fryser. Dagarna blir kortare. Det är mulet. Det är mulet. Solen skiner ibland. Löven faller av träden. Löven faller av träden. Solen skiner ibland. Det är fint väder. Det är dimmigt ibland. Det är dimma. Det är dimmigt ibland. Vi tycker om att vara ute. Barnen leker i parken. Hon gungar. Det börjar bli kallt. Det är kallt ute. Man behöver en mössa och handskar. Jag är kall om händerna. Nypon. Det här är nypon. Man kan plocka nypon och se att den dricker nypon-te. I skogen finns det mycket svamp på hösten. Vi tycker om att plocka svamp. I skogen finns det också mycket bär. Lingon. Vi tycker om att plocka lingon. Äppelträd är fulla med äpplen. 1 äpple, många äpplen. Man kan plocka äpplen. Tack för att du har tittat. Vi ses i nästa video. Hej då!